просто переехал. Вот урод. Om du biter jag slår in här kommer jag. Vad sa du? Om jag biter dig så kommer du. Oh my god, herregud, den här killen måste ha dött. Det är nog så nära att där, du bara skämtar. De här personerna har redan dött. Den personen som spelar in? Nej, de där nere har dött. Ja, men den personen som har upp det här, det är bara att kopiera dem. Давай, просто заживай.